Det här är jag, Johan Nordlund. Och det här, det är Bohusleden. Whoops, whoops, whoops. Oj, nej. Också en, oj. Oj. Åh, fast. Ett äventyr är en aktivitet som innebär risker eller osäkert utfall och som ofta ställer krav på deltagarna. Gemensamt för äventyr är att det ger starka upplevelser, antingen positiva, flow eller negativa, skräck. Det är definitionen av äventyr. Källa internet. Skapa ditt äventyr. Det är den känslan av löpträning jag vill ge mina adepter för att hålla träningsmotivationen uppe i mitt löpprogram jag kallar löparkoden, garanterat fritt från skräck. Sommaren 2020 skapade jag mitt eget äventyr när jag cyklade från Riksgränsen till Smygehuk på 12 dagar. Jag var varken den första eller den snabbaste som har gjort det, men det var förbannat roligt ändå. Men nu vill jag ta reda på om jag kan springa längre än jag någonsin har gjort och dessutom filma hela spektaklet. Bohusleden sträcker sig från Lindome söder om Göteborg hela vägen längs Bohusläns inland ända upp till norska gränsen innan den slingrar sig mot målet i Strömstad. Totalt sträcker sig leden 34 mil, men det är ju om man alltid hittar rätt. Flera av etapperna klassas dessutom som utmanande. Kan man springa hela Bohusleden och göra en film av det? Jag provar. Det jag vill veta egentligen vad är det som skulle kunna stoppa mig från att genomföra det? Det är det jag vill ta reda på. Vad skulle stoppa mig? Jag har skrivit ner en lista på 20 risker eller problem som jag tror att jag skulle kunna hamna i. Och då är listan så här. 1. Bli nedkyld. Att jag blir för kall så jag inte kan fortsätta. 2. Att jag ramlar och slår mig. 6. Att jag springer vilse från leden. 11. Att jag inte faktiskt orkar springa 5 mil flera dagar i rad. Minst 5 mil. 16. Att leden på något sätt kommer vara avspärrad eller avstängd. Alltså att det kanske blir översvämmat någonstans. 20. Den sista är rolig. Att jag springer på en varg. Då ska vi se hur många av de här riskerna som kommer inträffa sen då. 20 risker. Får vi se efteråt hur det blir. Liggunderlag, sovsäck, hängmatta, myggnät. Hoppsan. Inne i skogen precis på gränsen mellan Halland och Västergötland börjar anrika Bohusleden. För att ta mig dit promenerar jag 40 minuter på samma stig som jag snart ska springa tillbaka på åt motsatt håll. En inte helt nödvändig uppvärmning. Nu är det dags att lämna planeringsstadiet. Fokus. Lite oklar exakt var starten är, men en ganska anonym start här mellan länsgränserna eller landskapsgränserna eller vad det är. 7:30 den 28 juli. Där är jag igång. För att orka springa en hel dag vill jag komma in i flow, känslan av att glömma tiden. Ironiskt nog är det när jag börjar dagdrömma och hamna i flow som det är lättast hänt att leden svänger, men inte jag. Det kommer bli en dyr läxa redan första kvällen. Jag har ställt väskan i jävla gödselstack här. 1 mil avklarad.
Bara 34 kvar. Det blir lite flera grejer på en gång här. Nu har jag sprungit fel lite grann, så jag ska springa tillbaka. Och så börjar det ösregna. Och så börjar kameran hålla på och köta om uppdatering och skit. Så. Okej. Det var visst bara för insekter det här då. Så att det var krypa in där. Men det blir inte för mig. Fast där också. Det är inte bra. Ska vi se. Nu letar jag på träden här. Jag är i Delsjön. Och nu har jag spenderat morgonen genom att lyssna på 4 timmar av en dokumentär om något som kallas för granmördaren. Och det var alltså under 7 år i början av 2000-talet. Någon som figurerade i skogarna runt Delsjön och dödade 7000 granar under 7 år. Genom att skära eller såga snitt i barken. Se om jag hittar det nu. När jag letar efter ett sågmärke så kommer jag säkert inte hitta det bara för det. Men jag har sett det många gånger förut så. Okej, kolla här nu. Nu hittar jag det. Nu ska vi se. Här har vi ett exempel. Ser man här. Snitt. Sågat genom granen för ganska länge sedan. Och även här. Ser man 2 snitt, eller det är 1 snitt som går runt hela. Jag blir lite fundersam om jag kommer hinna till det här lägret för natten som jag har planerat. Nu på stället där leden delar sig i 2 delar och så går de ihop sen längre fram. En lite längre del och en kortare del, så att jag tar den längre delen för säkerhets skull, så blir det bra i protokollet. Lite den här känslan av att aldrig komma framåt. Varje gång jag kollar på kartan så har det liksom inte hänt någonting. Stökigt här. Vad gött. Vad jag säger så här. Jävla pappmugg också. Oh my god. Nu börjar det åska och ser ut som det ska börja regna snart. Så nu är det lite kamp mot klockan här. Det är inte sant alltså. Jag har missat avfarten till vindskyddet. Jag fattar, jag har kollat skyltarna jättenoga. Har inte sett någonting. Nu kollar jag på kartan, jag har sprungit förbi det. Jag måste springa tillbaka. Det är alldeles för långt till nästa vindskydd och det är väldigt mycket regn i luften. Börjar doppa nu. Det är så tungt alltså. Otroligt tungt. Med över 6 mil i benen lyckas jag med bedriften att tolka en pil fel. Yes! Det är ledigt. Shit. Ja, jag vet inte. Jag fick springa tillbaka ett par kilometer alltså. Sen fortsatte jag på rätt väg. Så är det en skylt som står fel. Pekar rätt in i bushen.
antagligen en pinne som har ramlat och de har ställt dit den. Så sprang jag, gick ner med ett kärr. Sen fortsatte jag och det är bara känslan av att aldrig komma fram. Ja, det blir då första stegen så här i den svåra dag 2. Se hur det ska kännas. Aj. Ja. Efter en öronbedövande natt med årets värsta åskväder tar jag sikte på en av de ytterst sällsynta livsmedelsbutiker som finns längs leden. The road ahead, it twists and turns, and the sun beats down and it burns. But I keep on pushing through. And every step quicker than the last, my feet tread down this beaten path, and I keep on pushing through. 'Cause I get up and I may fall right back down, but your love lifts me back. Mitt ute i vildmarken nu. Det är stökigt här. Trots en glass vid Bohus fästning ter det sig allt mer som att jag har underskattat ledens svårighet kopiöst. Första dagen var en promenad i parken jämfört med vad som väntar. Blöta skor och redan nu känner jag brännande blåsor under fötterna. Längsta sträckan mellan 2 vindskydd på leden är drygt 2 mil, men jag är glatt omedveten om vad 2 mil Bohusled innebär. Jag har en hängmatta, men ingen tarp. Regnar det behöver jag vindskydd för natten, annars är jag rökt. Mörka moln hänger konstant över mig, spänningen ökar, men imorgon blir det värre. Yeah, I get up and I may fall right back down, but your love lifts me back to solid ground. Jag har kollat där det ser ut att vara ungefär 300 meter till vindskydd. Men det är 300 meter sånt här. Kusligt. Jag börjar svänga nu. Klockan börjar närma sig 9. Jag ska vara bara 100 meter till ett vindskydd här. Spurta. Fast inte upptaget. Jag hittade vindskydd. Det var upptaget, men jag kommer få stanna här hos två danskar. Vad heter ni? Hej! Välkommen till. Vad heter ni? Jag heter Mathias, og jeg hedder Kenneth. Og vi vandrer Bohusleden. Fantastisk sted. Og prøv at se udsigten. Not bad. Not bad. Dag 1, eller dag 2 är det. Jag blev tryckandes i vindskyddet ganska länge i morse. Det ösregnade. Så det var liksom bara, vad ska jag göra, tänkte jag. Känns ganska okej nu när jag väl vaknat. Det tar ganska lång tid från att man går upp till att jag kommer iväg, för det ska
kokas kaffe, göras mat, packa om 41 gånger. Tuffa verkligheten när man filmar. Måste hämta kameran också. Jag har aldrig brutit ett lopp. Jag har inte heller för avsikt att avbryta det här spektaklet, enkom för att det känns överjävligt. Mina planer på att springa 5-6 mil om dagen är inget annat än en skrivbordsprodukt. Bohusleden skapades inte för löpare i första hand. Äventyret ställer krav på mig att anpassa min plan efter den så kallade verkligheten. Alltid blött. Det är blött hela tiden. Skorna är blöta hela tiden. Det är en känsla av att allting är lite fuktigt. Jag ska få support av Rescue Car 2 efter den här etappen, men det känns som jag aldrig kommer fram för det går så sjukt långsamt. Vad hände nu? Tog leden vägen? Kändes som stigen bara tog slut. Jag hamnade i någon mossa. Jag blev fan osäker där alltså. Jag sprang för långt och hamnade i ingenstans och nu gick jag tillbaka. Nu hittade jag leden men jag blev osäker vilket håll jag kommer ifrån. Jag tror att jag kom därifrån. Ser liksom likadant ut överallt. Ja. Jag tror att jag valde fel väg alltså. Försöker liksom förstå riktningen på solen här, men blir inte riktigt klok på det heller. Känns som att jag kan ha varit där förut. Ja, jag borde vara på rätt väg nu, men jag blev lite osäker där alltså. Jag möter upp mina supporterande föräldrar, byter strumpor, dricker kaffe, äter bulle, tvättar fötter, laddar kamera. Glad i hågen ger jag mig iväg, men efter bara någon kilometer ger Bohusleden mig en rejäl käftsmäll och visar vem som bestämmer. Oh my god. Oj! Oj! Oh. Nej! Nej! Åh! Åh nej! Nej! Fan, jag trampar ner mig. Oj! Nej! Nej, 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 nej. Det är någon slags skeppsbrottsbana. Och så där. Oj! Hopps! Så. Nu då? Chansar. Så. Whoops! Nej, nej. Whoops! Det här är mycket värre än jag hade kunnat föreställa mig alltså. Jag vet inte hur jag ska komma fram här. Nej, nej. Det går inte. Oj! Åh, fast. Det var nära. Det är kul. Oops. Det där är ett skämt. Okej. Så här ser det alltså ut nu då. Det är liksom någon slags Amazonas. Nej! Jag trampade ner mig. Oops. Jag vill inte bli fast här ute när mörkret faller. Det är en sak som är säker. Då vet du fasen vad jag ta vägen. Jag har fått ingen aning vad som ska hända. Det kommer liksom forsar. Man får hoppa på stockar, klättra. Det är bara, jag vet inte riktigt hur jag ska komma över här. Här borta kanske.
Här. Okej. Jag får hoppa. Håll i er. So I'm gonna share this shelter with and your name is? Sapper. Oh, I was standing in the fire. Wow. Jag har sprungit 29 kilometer idag endast. Jag har bara kommit 29 kilometer. 12 minuter per kilometer. Hittat vindskydd var upptaget, men jag får knö mig in här hos 2 belgare. Och sen kom även danskarna från igår. Så jag har sprungit lika långt som 2 danskar har hajkat på en dag. So I'm gonna now drink a whole 2 liters of piss. That's the thing. No, we're not really sure if this water is okay to drink because we took it from the river. It's all red, but we'll try it out. Idag fick jag slita för varje meter. Imorgon är det revansch som gäller. Det blir sannoliken obekvämt. Winterland, tell me all your secrets. Fill me in on your wildest moments. Colored trees, your yellow leaves move me. Dancing roofs, your painted red shakes the room. When I get there, I'll let my feet roll. When I get there, I'll break in your arms, I'll lose control. When I get there, I know the answer. Let me know when I get closer. Huvudet är inte mer riktigt att känna. Kroppen är bra, men jag är väldigt disträ. Blött och eländigt. Det är jobbigt när ryggsäcken fastnar. Åh gud. Jäkla coolt ställe här. Det känns som man är på prärien i USA. Amerikat. Nu känns det som jag har vaknat till nu. Det blir så dags. Klockan är typ 5 eller något. Gårdagens såsiga distans får inte upprepas. Jag vill passera Uddevalla. Måste ha en varmkorv. Jag har väl egentligen 3 problem just nu. Dels att maten börjar ta slut. Elen är nästan slut. Och jag vet inte om jag kommer hinna till ett vindskydd i natt. Stannade på macken och tog en French hotdog. Dubbel faktiskt. Fick ny energi. Nu är det ganska långt till vindskydd, så nu behöver jag troligtvis improvisera lite. Troligtvis kommer jag inte hinna till ett vindskydd. Jag har en potentiell vedbord som kan finnas. Också en kåta sägs det. Jag kör på, vi får se. Det är mörkt nu. Jag är inte så van vid att springa med pannlampa i mörker, så det blir lite nytt det här. Okej. Leder nu då. Det verkar vara någon vedbord jag eventuellt kan hitta, men det är lite bit kvar. Jag trodde att det var typ här nu, men det är en grusväg här nu, så det är ganska lätt att följa även om det är mörkt. Så bara tugga på. Ja, nu är klockan snart 11, det är kolsvart. Jag är inte helt säker på var jag ska sova alltså. Det är en grotta. Det är ett alternativ. Jag fortsätter in i evigheten här. Jag har sikte på någon slags kåta, sägs det. Så den är ledig också.
Mina delmål bryts ner i mindre och mindre bitar. Det är bara 50 meter kvar när jag stannar till en sista gång för några sekunders mental pepp. Starka känslor, men ännu ingen skräck trots att mörkret bryts av stirrande lysande ögon från ett rådjur, hoppas jag. Klockan är 6 minuter över midnatt när jag äntligen ser en kåta torna upp sig i mörkret på Herrestadsfjället. Jag blir senare tillrättavisad, det heter tydligen Härstafjället. För att inte väcka vandrarna som redan sover förbereder jag mina grejer utanför och smyger sedan in lite försiktigt, samtidigt som mitt liggunderlag fastnar under den knarrande dörren och en prasslig chipspåse ramlar ut från ytterfacket. Godnatt. Kör vi igen. Jag tror jag övernattat i kåtan där. Oh shit. Jag tappade en gummipackning som sitter på min vattenfilter i forsen där. Det här är inte bra. Inte bra. Yes! Jag hittade min packning igen. Jag har kontakt med en ambulansförare här som bor i närheten som tydligen ska få hjälp att ladda lite el där om en stund. Jag hade nog inte kunnat ana hur många som engageras av Bohusleden, vilket märks i dess egna Facebookgrupp med det fantastiska namnet Bohusledens vänner. Mitt lilla äventyr väcker uppmärksamhet och just när jag når den mentala botten blir jag kontaktad av ett par som har följt min resa och erbjuder mig mat. Som om inte det vore nog får jag hjälp att laga mitt vattenfilter. Timingen kunde inte vara bättre, jag lyfte på hatten åt Maria och Jonathan som tog mig in i värmen. Så där, nu har jag fått lite mat här och torra strumpor framförallt. Så nu är jag som på nytt född igen. Vilddjur i skogen. Åh vad gött! Dag 5. I morse var den värsta svackan hittills. Efter kommit in vid midnatt igår och sprungit 6 mil och sen väckarklockan ringer jag ska upp på det igen. Det är bara fruktansvärt. Det går inte att komma igång. Jag vet inte hur många hundar som håller på att skälla på mig när man springer förbi. Jag fattar inte vad grejen är. För andra gången möts jag av supportbilen. Det behövs för nu väntar vildmarken där skyltar uppmanar vandrare att se till att ha tillräckligt med proviant. Äntligen känns det sådär härligt riskfyllt. Du vildmarken.
Här kan det finnas varg. Into the Wild-känslan förstärktes omedelbart. Jag hittade någonting väldigt spännande här. Här bakom mig en husvagn. Känner mig inte jättesugen på att sova i den dock. Ja, det är så sjukt lätt att irra bort sig. Jag missade en markering som var ganska svår att se. Och bikade runt och kunde inte hitta vilken väg det var. Det fanns massa olika stigar. Sen när jag väl hittade rätt markering så blev jag osäker på vilket håll det var jag kom ifrån. Det bränner under fötterna. Jag börjar få svårt att röra mig framåt i ett anständigt tempo. Högt gräs böjer sig över leden och ingen har böjt det tillbaks. När ena foten landar och trampar på gräset så bildar det en snara för den andra foten. Det är sånt här jag inte kan planera för hemma i soffan. Men det är sånt här som gör äventyret. Gör ont. Ena fotleden gör ont under fötterna nu. Varje steg är jobbigt. Jag räknar kilometer. Jag har inte en susning om hur jag ska röra mig framåt imorgon, men det finns inte energi att tänka på. Äventyret, naturen och utmattningen framkallar total närvaro. Gårdagen finns inte längre, morgondagen finns inte ännu, det finns bara nuet. Kynnefjäll alltså. Jäklar vad häftigt. Det känns som att jag är i Norrland nu. Kolla bara den här utsikten alltså. Helt magisk. Jag hade någon ambition om att hinna till målet imorgon. Det är ungefär 10 mil på 2 dagar. Så det känns väldigt tveksamt till att jag kommer hinna. Jag har inte för mitt liv kunnat föreställa mig att det kan ta 3 timmar att röra sig 1 mil. Jag kommer inte framåt nu alltså. Händer ingenting, jag kollar på klockan, jag har rört sig typ 400 meter sen jag kollar sist liksom. Så jävla less, jag har ont i huvudet också, jag måste ha huvudvärkstablett. Jag hittade ett riktigt grymt plats här och sova en natt. Det blir inget vindskydd nu, men det ska inte regna. Så jag har hängt upp hängmattan med myggnät där. Och då kommer jag ha utsikt över Norge. Alltså Norge vi ser på andra sidan här. Jätteont i foten, eller i bristen här. Fick lite ont i huvudet, tog en värktablett och då blev det bättre i foten. Så då kunde jag köra på lite grann. I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. Efter att ha packat in mig och somnat i den kalla natten vaknar jag med ett ryck. Plötsligt hör jag ett skärande ljud som ekar genom nattmörkret.
Jag inser snabbt att det är ta med fan vargar som ylar. Kan vara en varg, möjligen flera. Oavsett så låter det högt och tydligt. De är inte långt borta. Det här var jag inte beredd på. Jag drar upp dragkedjan på sovsäcken lite till. Jag hör vargar yla. Shit. Ja, det var ganska kallt i natt. Dessutom vaknade jag upp av att det är vargar som ylade mitt i skogen. Mitt i natten. Häftigt. Strong like a tree, there's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. They sing on a sleepless night. Hoppas kunna få lite ny energi här på Bullarebygdens camping. Att höra ylande vargar i natten är få förunnat. Det var de där sekunderna av skräck jag har bett om. Ännu en gång får jag ett fantastiskt bemötande då jag anländer till Bullarebygdens camping. Jag blir sponsrad med en läcker hamburgare, kaffe och bulle. Vad roligt att träffa dig. Ja, det är samma. Då tackar jag för börjaren så mycket. Ja, tack ska du ha själv för att du visar dig här. Och... Funderar på att ligga på rulle ett tag. Vart den här vindkraftparken hur länge som helst nu. Det som aldrig tar slut. Högt uppe. Det är varmt. Klockan är 7:15 på kvällen. Jag har kvällsforceringen här nu. Skulle gärna hinna klart den här etappen. Har ett vindskydd i sikte. Lite tveksamt om jag hinner dit, men idag handlar allting bara om att göra morgondagen så kort som möjligt. Så du bara kör. Bara kör. Tryck igenom bara. Det är den här situationen igen. Nu kommer ett vindskydd här. Det finns ett längre fram som är ungefär 6-7 kilometer bort. Det är ungefär 1:45 innan det blir mörkt. Borde jag hinna. Jag känner att jag har bra driv nu, så jag fortsätter nog. Hoppas att jag hittar detta innan mörkret faller. Jag missar detaljen att vindskyddet ligger på Bohusläns högsta berg, Björnerödspiggen. Kvällsforceringen blir därmed 200 höjdmeter mer intressant. Samma sak varje kväll. Kommer liksom aldrig fram. Det ska vara 1 kilometer kvar. Springer. Händer ingenting. Så mötte jag några här som jag frågade. Som att det är 800 meter kvar. Jag springer. Händer ingenting. Kommer inte framåt. Jag trodde jag hörde andra människor prata i fjärran, men det var min egen andning som var så tung. Jag har sprungit 800 meter nu, händer fortfarande ingenting. Ingen tendens till vindskydd. Oh God. Där, vad är det där? Yes.
Så den sista ansträngningen nu då. Borde vara ungefär 25 kilometer kvar. Startar här strax efter 6. Klantade mig. Sprang fel och sprang in i en massa brännässlor och skit. Jättesnårigt. Men med tanke på hur leden har sett ut på vissa ställen så kändes det inte helt orimligt. Men det var fel. Det här är utmärkt led. 1 mil kvar bara. Men nu hittar jag inte markeringen längre. Jag springer vilsen nu alltså. Wow. Det här är sån ställe man har sett på bild. Som grotta här. Ett överhäng av berget. Kan man gå in här. Leden är fylld av små och stora överraskningar. Över 100 år gamla ruiner, små grottor, stenformationer och så den här mäktiga klippskrevan. Så här sista dagen är det lätt att glömma att jag trots allt nästan har 3 mil kvar att ta mig igenom. Det känns som en evighet sedan jag började i Lindome. Men osäkra utfall är ju tydligen definitionen på äventyr. Det är bara några kilometer kvar nu. Bara stanna här och landa lite, känna målruset byggas upp. Överlag har jag sett betydligt färre människor på leden än jag räknat med. Men många av dem jag har mött har i sin tur mött andra som även jag har mött och blivit en del av varandras äventyr. Leden är ständigt full av pågående äventyr. Men om bara någon kilometer, optimistiskt räknat, är mitt äventyr färdigt. Kanske har någon annans precis börjat. Den sista kilometern plötsligt 1,5 kilometer kvar. Jag vet inte vad som hände. Nej, jag springer inte 40 mil och stannar 5 meter innan. Jag har nu flera dagar i rad fantiserat om att göra ingenting. Dagen efter målgång tar jag mitt pick och pack och beger mig tillbaka till Delsjön för en dag i hängmattan under solen. Det blåser kallt, ingen sol i sikte. Jag åker hem igen. Så då måste jag såklart avsluta med att gå igenom min lista på risker som jag skrev upp innan jag sprang. Om jag tittar här så säger jag att jag har skrivit att jag var orolig för att få ont i någon led. Jag sprang ju fel några gånger som orsakade lite problem, men jag hittade ju alltid tillbaka. Men vi kan väl säga att det var 1,5 poäng på den. Lite skämtsamt så skrev jag ju också upp att jag var rädd för att springa på en varg. Och det var egentligen bara för att ha en rolig punkt. Så
Ironiskt nog så var det faktiskt en varg jag hörde på natten här. Så att, jag tycker nog att jag kan räkna det som en risk som inträffade. Så när jag summerar listan på mina 20 risker så var det då 4,5 som inträffade. Inte så mycket. Det visade sig att jag kom på betydligt fler risker än vad som faktiskt inträffade. Det fanns alltså inget som hindrade mig från att på 9 dagar springa 397 kilometer. Att det blev längre än Bohusledens officiella längd var för att jag ibland sprang fel och fick vända tillbaka. Jag lärde mig att blöta skor kan vara förödande för fotsulorna. Jag lärde mig att det går inte att försöka beräkna hur lång tid det ska ta att springa en viss sträcka på Bohusleden. Jag lärde mig att det var sannoliken värt att prioritera att spara vikt genom att såga av tandborsten och samtidigt släppa med mig en drönare för att kunna dela mitt äventyr med dig. För ja, jag filmade allt på egen hand. Det dröjde inte många dagar efter målgång innan jag började fundera på vad det finns för andra leder. Man glömmer smärta så lätt tydligen. Det var svårt, men när allt kom omkring så var det absolut svåraste att faktiskt fatta beslutet och ta sig till startlinjen. Så är det med det.